Hej på er och varmt välkomna tillbaka till Julkampen deltävling 2. Ni som såg första avsnittet såg hur programledarna fullkomligt körde över. Nej, nu tog jag i. Det var jämnt och spännande, men er julsång var något utöver det vanliga. Ja, det är kul också tycker jag att så många har valt att gå in och titta på många gånger på det här klippet just för julsången. Ja, precis. Det är roligt. Jag tror att den ligger etta på Spotify också faktiskt. Ja, men det är inte vissa alls. Men nu är det dags för deltävling 2 och då kommer det handla om julklappar. Och som ni säkert vet så gjordes de första julklapparna på 70-talet av familjen Wolfgang Schmitz i Bremen nämligen. Och nu är det dags för våra programledare och våra Bingolotto Express / bloggar. Vad ska vi kalla er? Jag vet inte. Dream Team. Dream Team, okej. Okay. Vi jobbar på dem. Att skapa då på 5 minuter ett så vackert paket som möjligt. Ni kommer ha en fin kartong som utgångspunkt att jobba ur båda två här. Och här i finns det massa grejer. Det finns tejp, det finns snören, glitter, papper. Go nuts, säger jag. The more the merrier. Fråga, måste vi slå i paketet i lådan eller kan vi göra det utanför? Alltså, det är ju... Ja, vi ska slå in lådan. Ni har 5 minuter på er. Dream Team. Ja. 5 minuter på er. Är ni redo? Nej, vi är redo. Ja. Vi är redo. Då säger jag, klara, färdiga, slå in! Varsågod och välj låda. Va? Vad händer? Varsågod. Vad gör vi? Jag vet inte. Det är ju en väldigt varm känsla man känner med gemenskap. Jag vet inte. Nej, ta ska ni vara på... Men, ska ni ha varsin låda? Ja. Ja, okej. Okay. Ja. Vad vill ni ha? Delar... Åh, oh, vad fint att ni frågar. Nej, tar ni alltihopa? Tar ni alltihopa? Åh, det här tycker jag har jobbat. Vi tar den också. Ja, jag gör det. Vill ni byta? Nej, jag vet inte. Börja nu. Känn ni efter. Stjärnor. Har ni tejp? Kanske ni inte har. Varsågod. Tack så mycket, Lotta. Det är väl så att gemenskapen är men så är det verkligen. Så är det ju verkligen. Ja, verkligen. Ja, men vi tejpar väl igen den här lilla. Vi tältar igen. Alltså jag var med när ni byggde pepparkakshus förra året och ni har en helt annan approach det här året. Vad härligt att se. Men ni har en idé. Ja, det har vi haft hela. Stefan har faktiskt funderat på detta ända sedan januari. Åh! Började han fundera på detta. Ja. Ja. 15.00. Nej. Har du slagit in någon... Jag kan säga så här. Jag, för att vara kille... Ja. Så slår jag in paket väldigt, väldigt snyggt. Ja. Gör du? Ja, och jag brukar faktiskt inte använda tejp, jag brukar använda lim. Ah. Så att det inte blir några så här tejpbitar. Och lättare upp något. Inga skavanker. Ja, det här med lättare upp, jag förstår jag, för den här tejpen, den är... Eller hur? Hur går det för dig då? Här går det lite vildare till. Ja. Har ni en idé eller kör ni bara? Alltså, vi kör på att göra ett nytt paket, om man säger så. Ah. Och det är ju mer som en kreativ process i vårt lag. Men vi har inga sånt. Vi tar det along the way. Men det låter bra. Jag tänker lite att vi börjar med en liksom bra grund och sen så jobbar vi med... Det finns ju lite dekaler och lite silvertejp. Kolla där, kolla vad konstiga det är. Ja. Jag vill inte vara den som är den, men det är 3 minuter kvar. Det är bra att vi håller. Vi måste hålla lite tempo. Vi kan inte bara vara trevliga. Har jag så här. Även om det är vår naturliga. Ja. Att vi är trevliga och inte slåss om saker. Utan vill du vika in dem så som ett vanligt klassiskt? Jag vet inte. Jag har... Men vad har vi mer? Lotta, har du med dig hunden in i studion idag? Få in jäveln. Så kan man inte säga. Ja, vi har kommit en bra bit på vägen. Men än har vi... Ja. Har vi mycket kvar. Brukar du få många paket av tomten när du var liten? Eller? Nej, men jag jobbade ju lite extra i tomteverkstaden. Jaha. Men paketinslagning där fick jag bara praoa. Namnet tomten, vet du var det kommer ifrån? Det, ja, platsen som huset är byggt på. Exakt. Kan vi lägga på skratt där sen? Lotta och Stefan är här bakom bordet. Ja. Vi säger inte vad vi gör! Nej, det är hemligt. Han tar tejpbiten, han sätter den på pappret och drar den till den andra pappersbiten för att sen på ett kort sätt vika in, varsågod, för att sen vika in den övriga pappersdelen. Tar en ny tejpbit och han kommer in på kortsidan med tejpen. Han rycker av en liten bit och den så sätter han, och så är den fastnar, den fastnar! Vill du ha den snett så här, Jana? Ja, gärna. Hur långt vill du ha den? Nu klipper vi av den. Titta! Alltså, du har en kreativ höjd! Det här är bra. Och så tar vi något snöre här. Ja.
Ska vi bara göra det ett drag då? Nej, jag tänker att den här ska liksom vara piffig. Så. Ja, den ska vara piffig upp, ja. Vänta! Nu börjar det spurtas. Åh, namnskylten, ja precis. Man måste ju veta vem paketet är till. Det är jag. Men ska vi inte ha rosett här uppe? Så tänkte jag. Penna! Ja, då är det 40 sekunder kvar. Är den klar? 40? Ja. Oj, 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 oj! Jag tror det var Descartes som sa att tiden är flyktig lik en fjärils vingslag. Ja. Mm. Mm. Men sen så lever vi fjärilar ungefär en dag också. Men vi ska ju stå en hel kamp! Det här är spännande. Kan det vara så att du blandar ihop fjärilen med... Dagslända kanske. Ja. Ja, just, men de är närbesläktade. Det kan man ju se på hur de för sig. Kusiner. Ja, ungefär. 10! 9! Bra, André. 8! 7! 6! 5! 4! 3! Ska vi ha detta? 2! 1! Släpp era paket! Oj, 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 oj! Alltså, det är otroligt. Ja... Då tar vi och börjar att titta på det här magnifika paketet som ni programledare har skapat. Berätta för mig, vad är det jag ser här? Ja, alltså du ser ju, för det första så ser du ju ett papper där vi då också veckade pappret här uppe. Mm. För att göra en drapering. Ja, eller? Precis. Vi har låtit banden spegla färgerna i pappret, det vill säga grönt, rött och glitter. Och dessutom är tre olika material. Vi har sammet och vi har då det här lite mer pappersaktiga och... Snöre. Det klassiska. Ja, så de det. Olika ja, det är det. Århundrarna skulle man kunna och säga. Vi har ju även en fin liten... Vi har en liten god jul här. Ja. För att vi vill ju såklart ge bort det här paketet. Såklart, ja. Och då kan man läsa på den här sidan också till vilka det är. Och då kan du läsa högt. God jul till André och Johanna från Lotta och Stefan. Det där var ju för gulligt. Ja. Oj, oj, oj. Svårslaget och drapering. Ja. Väldigt trevligt. Mm-hmm. Det ska jag absolut ge. Bra jobbat! Tack! Tack. Och det var ju ett väldigt fint paket vi fick se av programledarna. Här har vi en annan typ av paket. Ja. Vad har ni skapat? Ja, alltså, så som vi tänkte det var liksom en återspegling av julen. Så det är lite tradition, lite lekfullhet och sen lite glamour på det med glittret. Mm. Ja, men sannoliken, sannoliken. Och ni gick på det rödpricka pappret, André. Varför då? Alltså, jag tror att det är viktigt att komma ihåg att julen, hur stark tradition det än är, så är den i konstant förändring. Vi har nya traditioner för varje år. Och ser vi till de stora hjältarna, som David Bowie, så bröt han ny mark. Likaså ABBA på 70-talet. Och likaså vill vi skapa nya traditioner genom att visa att man kan kombinera delar från både Lucia till det klassiska, till det moderna, till att man plocka lite av det här kreppade och så, men det känns som att vi verkligen har gjort en härlig spegling av vad julen är, precis som Johanna säger, men också vad julen kan komma att bli i framtiden. Tack. Vi har även en liten etikett här och det var ju väldigt gulligt hur programledaren hade skrivit att det paketet fint. Var till er. Vad har ni skrivit då? Ska vi ta och titta här? Till domare Fredrik, hjärta, puss och kram. Ja. Jag är snart tillbaka med domslutet. Julen är ju fantastiskt och att ge är ju saligare än att taga, vice versa. Men nu handlar det om att dela ut vinsten till någon här. Programledarna skapade ett fantastiskt paket. Färgspektrat var enormt. Draperingen, helt otroligt. Men varför firar vi jul egentligen? Bortsett från Kristi födelse så handlar det mycket om barnen. Det är ju en uppskattning till barnen. Barnen älskar ju att slita upp paket. Och att ni då väljer att sätta er in i huvudet hos en fyraåring, hur de skulle slå in en paket, det värmer ju i ett domarhjärta. Så att jag säger så här, det är kvitterat 1-1 i julkampen. Bra jobbat! Oh, tack snälla! Och vad innehåller det här paketet, undrar ni då? Vad paketet innehåller? Ja. Jo, det innehåller... Särlek. Barnen fick då ett Särlek. Paket... fyllt av absolut ingenting. Nej, men det... i vårat paket så har vi då gömt en liten gris. Nämen! Så barnen kan bli glada. Men tar ni poängen? Vi gör så här. Vi delar ut en guldstjärna till programmet. Ja! Ja! För det här var tomt, va? Ja, bra. Då säger det var min vas. Vi bra jobbat. Bra jobbat allihopa. Kul att ni tittade på det här avsnittet. Var med oss. Vi kommer en deltävling 3 om bara några dagar. Tills dess, nu vinkar vi igen Lotta. Hej då!